Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. För lite drygt 10 år sedan, när jag fyllde 20, så hoppade jag fallskärm. Jag fick det i present av mina släktingar. Jag frågade i min Discord om folk ville titta på detta, så jag tänkte, vad tusan, varför inte lägga upp det? För det första, är ni inte med i Discord och är ni inte med på Instagram, så följ mig på båda ställena, för det är oftast där ni får reda på saker, där jag säger till om jag går live och så vidare. Så joina båda dem. Som sagt, detta är 10 år sedan, så jag är ung, utan skägg. Det är jätteroligt att komma ihåg och tänka tillbaka på när jag hoppade fallskärm, så det var en av de bästa stunderna, eller en av de bästa grejerna jag har gjort i hela mitt liv, tror jag faktiskt, efter att få barn egentligen. Otroligt roligt, jag hoppas att ni tycker om att titta på det. Glöm inte att lämna en like, glöm inte att prenumerera om ni är nya, så får ni ha en jättebra dag. Ha det gott, hej! Started to fall and
And where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin. But it's hard because I've